Har i svensk konståkning, inte i svensk, i världskonståkning. Men silvermedaljören från i fjol, Lotta, bara 13:e man. Ja, och den här killen som kan hade två stora fall i kortprogrammet och där rök de placeringarna. Bland annat på kvadruppelhopp. Får vi se om han lyckas med det idag. Ja, hittills har ingen av dem där i första gruppen satt kvadruppen. Takahiko ska göra ett första hopp som är kvadruppeltorp. Räkna varven nu om ni kan. Nej, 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 nej. Vad har hänt? Han tappat formen totalt. Ska vi se om han vågar göra om den. Det blev två varv på den tårloppen. Bättre, men inte riktigt. Jag tror nog att det kommer studeras från de tekniska specialisterna om det var alla varven. Både på första och andra hoppet faktiskt. Nej. Vill sig inte.